Välkommen till veckans mindfulness-tips, vecka 1. Börja din morgon med mindfulness. När du väl är uppe och påbörjar din dag kan det vara svårt att vara närvarande eller mindful. Med mindful menar vi att fokusera din uppmärksamhet på nuet. Innan du vet ordet av så har dagen gått och du upptäcker att du har gått som en zombie genom hela dagen. Så mycket för din plan att vara mindful. Det är därför det kan vara bra att börja med att vara mindful det första du gör på morgonen innan du har lämnat sängen. Oavsett vad som händer sen under dagen så vet du i alla fall att du redan har uppnått målet att vara mindful en stund under dagen. Och ibland går det lättare under dagen när du redan har satt energin av närvaro direkt på morgonen. Här är 3 snabba strategier för att hjälpa dig att utöva mindfulness-morgnar med närvaro i nuet. 1. Var uppmärksam på fysiska förnimmelser. Ta en stund och känn vikten av täcket eller filten. Sjunk ner i din kudde och känn den ge stöd åt ditt huvud och nacke. Låt din kropp slappna av fullständigt och omfamna känslan av madrassen som ger dig stöd. 2. Stretcha. Medan du fortfarande är kvar i sängen kan du göra en serie av varsamma stretchingövningar. Njut av känslan av att kunna röra dina muskler och leder. Var uppmärksam på spänningar och smärta. De kan vara tecken på att du behöver justera din hållning under dagen. 3. Se på dina drömmar. Nu när du är vaken, tänk på dina drömmar du hade under natten. Ville de berätta något för dig? Fanns det ett meddelande i någon av dem som du bör ta med dig idag? Ofta kan drömmar ge oss insikter om hur vi kan vara mer närvarande. Att drömma om en bilolycka på vägen till arbetet kan till exempel vara ett tecken på att du ska ta en annan väg eller en varning som säger dig att du inte längre trivs med ditt nuvarande jobb. Mindfulmånar händer inte bara. Du behöver göra dem till en prioritet. Om du är orolig för att glömma bort det så kan du skriva en lapp eller göra en påminnelse i din telefon så att det är det första du ser när du vaknar. Fler tips för att förbättra ditt välmående på ett naturligt sätt hittar du på lighttransmission.se.